Hej och välkomna till Kias Bord, min podd om stickning, spinning och andra saker som jag gör. Idag är det den 21 podden och den 23 oktober. Och det är eftermiddag nu, så att jag hoppas att ljuset kommer att hänga med oss lite grann. Jag brukar ju försöka podda på förmiddagarna, men ja, jag vet inte, mina dagar de räcker inte riktigt till längre. Så nu har jag vakat av idag, så att jag tänkte nu passa på att få gjort det här för att... ja. Sen är det alltid massa annat, så att jag gör det här för hoppas att ljuset hänger med hela vägen. Och jag var inne och tittade på YouTube och det är faktiskt 6 månader sedan, lite drygt nu, sedan jag la ut min första podd. Så att jag har gjort 21 avsnitt nu då på 6 månader. Det var den 7 april la jag upp den första podden. Så. Och 14 000 visningar. Så det är rätt så kul ändå. Det tycker jag. Vi växer för varje podd jag lägger ut, så dyker det upp några nya. Så det är ju jätteroligt. Och ni är jättevälkomna. Kul att ni har hittat hit. Och alla ni som har hängt med från början. Tack. Det är ju jätteroligt. Verkligen. Jag var också in och kollade faktiskt hur mycket jag har stickat, för att det var någon som sa det, att klarar du av att få gjort så mycket på varje vecka? Och det är ju inte riktigt varje vecka, utan det blir ju varannan vecka skulle jag vilja säga, 10-14 dagar ungefär brukar det vara mellan poddarna, men visst har jag varit produktiv. Sen jag började denna podden den 7 april så har jag stickat 12 vuxentröjor och... några stycken har jag ju stickat också till mitt lilla barnbarn. Sen har jag ju stickat massa andra saker. Så för skojs skull nu, så bara liksom på ett ungefär så höftade jag ihop att jag har stickat, under 2018 har jag stickat upp 12 kilo garn. Det är bra tycker jag. Det är jättebra jobbat. Man pratar om det här och sticka 1 kilo garn till Edinburgh. Men 12 kilo garn alltså på 6 månader. Nej. På tio månader skulle jag säga. 12 kilo garn, det var nog liksom på hela 2018. Så på hela detta året så har jag stickat 16 tröjor. 16 vuxentröjor. Jag vet att Skander och Amy, de håller på att tävla där om hur många tröjor de har stickat under detta året. Men jag tror jag leder 16 vuxentröjor. Och ni som är intresserade av att titta då, vad det är jag har stickat under året, så har jag ju ett Instagramkonto där jag lägger ut allting jag stickar. Och jag länkar inte, utan jag brukar skriva här på skärmen vad det är jag pratar om för mönster och vilka garner och vad man kan hitta och så. Och sen alltid när jag lägger upp ett foto på Instagram så hashtaggar jag alltid vad det är för liksom designer och garner och mönster och ja, allting sånt. Så att gå in på mitt Instagramkonto om ni är nyfikna på vad jag har stickat under året här. Det har blivit en del för att säga. Och ni som har varit lite observanta har sett att jag har bytt har jag inte gjort. Jag hette ju Kia Svod bara förut. Och nu heter jag Kia Svod _podcast. Och det är för att jag har fått lite frågor. Vad är det för bilder du lägger ut med massa siffror på? Då, jag har kanske inte varit riktigt tydlig med det här. Att jag faktiskt har en podcast som jag liksom, där jag pratar om det jag stickar. Så att därför så för att förtydliga lite grann nu då så, så la jag till det i namnet. Så vi får se om det blir lite klarare vad det är jag håller på med. Och idag har jag faktiskt rätt så många färdiga projekt. Men jag har tänkt ändå, för att liksom inte röra till det för mycket, så har jag tänkt att jag ska dela upp podden i 3 delar. Och det kommer att bli en del med stickat, en del med spunnet som vanligt. Och sen en liten del med sytt kommer det till idag. Men vi börjar med det jag har stickat. Och jag har några färdiga saker faktiskt. Jag visade ju förra gången att jag hade triss i vantar. Och jag har lyckats och sticka färdigt Floravanten utav Erika Åbergs från hennes senaste bok. Och den stickade jag i Rauma. Och den var ju alldeles för stor.
Men nu har jag tovat ner dem och det visade jag förra att jag hade gjort. Och det var inga problem att tova ner den andra. I och med att jag tovade på det här 15 minuters programmet så tovar jag ju ner lite i taget. Så att jag tovar ju liksom inte allt på en gång, utan jag tar lite i taget. Och då var det lätt att hitta rätt storlek. Så nu har jag två stycken nedtovade vantar som är lika stora. Och det var Rauma finull som jag hade lite problem att hålla stickfastheten i. Det blir gärna för stort för mig. Så ett par vantar klara kommer säkert att bli julklappar. Och även då de andra floravantarna som jag då provade direkt när jag märkte att de blev för stora. Så la jag ju upp till ett par till på stickor 2,25. Och detta är stickat i vanligt fingering sockgarn. Det är ju lite superwash i de här, men jag tänkte bara för att liksom märka, för att se skillnaden i stickfastheten och om du byter garn och om du byter går ner lite grann. Nu var det på 2,5 och detta på 2,25, så att det var inte jättemycket jag gick ner, men det kan räcka ibland det där lilla, och dessa har jag ju inte gjort någonting med då. Och fick en perfekt passform på den. Och den här vanten lägger du upp 80 maskor runt om här på 2,25 i detta garnet. Och då får jag ändå en rätt så bra, man skulle kunna, för om man vill ha en riktigt tight så kan man ju liksom gå ner lite till. Annars så tycker jag med det här garnet så fick jag en perfekt passform på den. Och det är då Floravante, och det är ifrån Erika Åbergs senaste bok, Sticka varmt och mönstrat. Och hon har stickat den i Tant Koftas spelsau, lammull. Så ser den ut. Ja, så två färdiga vantar faktiskt. Det var ju väldigt skönt. Sen har jag den här lilla stackaren då. Alltid vanten. Han har fortfarande inte fått någon kompis. Men det skulle bli. Det får bli nästa. Det är ju rätt så snabbt. Alltså jag tror ändå att när man sätter sig ner och stickar på ett par dagar. Om man liksom lägger några timmar. Rätt så många timmar. Så stickar man ju vanter på ett par dagar liksom. Så att det ska bara göra. Man ska bara sätta sig ner och göra det. Det är ju ofta, jag säger den där startsträckan, den är mycket längre än vad själva sticktiden är sen. Många gånger i alla fall. Ja, så det var det färdiga jag hade inom stickning. Och det ett halvt projekt där då. Och den stickar jag i Jameson och Smith, den här alltid vanten. Och den blir jättebra. Och så jättemjukt och gott med Jameson och Smith. Ja, det var det. Och pågående projekt då. Det är mina bingebyxor. Har jag lagt ner lite tid på. Inte jättemycket så att jag har engagerat mig sådär fantastiskt. Men jag har ändå stickat färdigt resåren på själva byxan. Och jag har börjat på det som kommer sen då. Och stickat. Så det kommer jag göra brunt nu. Och sen så kommer jag nog att ta rosa innan jag kopplar på benen sen. Men jag har ändå liksom stickat på lite grann på den. För att det är en enkel stickning. Resåren i alla fall. Nu får man börja lite grann. För nu ska det ökas lite och så. Så nu får man väl ha lite koll, tänker jag. Hej Agnes. Kan du vara med idag? Hej. Ja, vill du kolla lite? Ja, så det är ett pågående projekt. Och för er som inte har varit med nu då innan, så ska jag ju alltså sticka ett par byxor i binge. Och jag har stickat färdigt mina ben. Så att det jag håller på med nu då är ju liksom själva rumpan. Och sen har jag tänkt att jag ska köra kitchen stitch. Så att jag liksom sätter på benen på själva byxan när den är färdig. Så det är det med den byxan. Och det jag har gjort mer, eller det har jag egentligen inte gjort så mycket med, men det jag också håller på med, skulle jag vilja säga, som jag har som ett pågående projekt, så är det min lilla filt, min lilla cozy memory blanket här. Men den har jag inte stickat nästan någonting på faktiskt. Den har legat i träda, eller vad säger man. Jag har inte stickat någonting på den i alla fall. Och sen har jag dratt igång ett nytt projekt här
på tal om startsträcka då, så min svärdotter, hon som är mamma till mitt lilla barnbarn, hon frågade mig i våras, Gia, kan inte du, eller hon är så försynt, så det var inte alls så, utan det var liksom, skulle du kunna tänka dig att, ja absolut, så det vill jag gärna. Så vi tittade lite bland de mönstren jag hade, och hon fastnade för denna. Det är Jennifer Stanges och den heter Starfall. Den tröjan ville hon jättegärna att jag skulle sticka till henne. Och den har jag stickat till mig. I förra hösten stickade jag den. Ni kan lägga in en bild här. Och hon ville ha den i lite grönmelerat. Så att... Dels tyckte jag att hennes färgval, det var ju liksom hennes färgval, det var inte mina färgval. Och det satte inte igång den här, alltså när man väljer någonting själv som man vill och som man känner att man liksom, ja, man får igång drivet liksom, då går det fort både att starta och sticka. Men det här har varit trögt alltså. Dels så gjorde hon färgval som jag inte kände... att jag nappade på så där. Jättefint ihop, men inte mina färger. Och sedan hade jag lite svårt att hitta grönmelerat. För jag ville ändå, det jag kände att jag ville, det var att sticka i ett vanligt ullgarn. Och hon ville ha en grönmelerad liksom kropp. Och innan jag liksom kom på hur jag skulle lösa detta. Så att det jag gjorde, det var att göra en liten kombination här nu. Jag har blandat lite. Jag köpte den och det är Ullcentrums entrådiga. De har ju det här melerade garnet, så att jag kör den dubbel, Ullcentrums entrådiga till kroppen. Och sen för att hitta de här färgerna som Marie ville ha då, så valde jag faktiskt Galesk tunnull. Och det blir i rosa, ceris och grå blir kombinationen här med det här gröna. Och jag har känt att, ja. Men nu har jag tagit hjälp. Therese var här i helgen och hon hjälpte mig att komma igång. För att ibland behöver man bara någon som liksom sparkar på en och talar om att så här ska du göra och bara sätta igång. Så nu gjorde jag det. Nu har jag satt igång. Och det blir jättefint. Det blir faktiskt jättefint. Ja, man blir ju så trött på sig själv ibland. Och varför har jag inte gjort det här liksom innan? Och som ni ser här nere nu då på det här gråa, rosa och gråa, cerisa och gröna, så blir ju det jättehärlig färgkombination faktiskt. Och själva kroppen här i det här melerade blir ju också jättefint. Så att jag tyckte faktiskt att det var riktigt roligt. Så att jag har suttit och brassat på den här ett par dagar. Det går rätt så fort. Det är stickor 4 stickar jag. Jag stickar 3,5 på resåren och så gick jag upp till 4 på kroppen här. Och det går ju rätt så fort. Så att nu är jag på gång faktiskt. Och det här är nog den sista liksom stora julklappen som jag tänker göra. Det är svärdöttrarnas år i år. Julia har jag ju gjort den till och nu blir denna till Marie då. Så att det blir nog bra ändå till slut. Och varför har jag väntat? Ja, men jag kommer att hinna detta. Det här gick ju på ett par dagar att sätta sig med det här. Så att det kommer jag hinna. Det är inga problem. Så det har jag ju kommit igång med och känner mig väldigt glad för. Det är som en sten på något vis som har liksom lyfts från, du vet, man lovar någonting och så ska man ta tag i det då. Men nu är det på gång i alla fall och det känns jätteskönt. Och det jag har gjort också nu då sen sist, jag hade ju med mig Ulrik förra gången här. Och han vart ju lite misshandlad i tvättmaskinen, men jag opererade. Jag öppnade upp och jag tog huvudet av honom. Och sen har jag stoppat om själva kroppen. Ben och armar fick vara som de var. Och sen... allt eftersom jag har en liten korg som står inne, så allt eftersom jag blir färdig med någonting som jag ska ha med mig på podden, så lägger jag det i den här korgen. Och jag hade lagt lilla Ulrik i korgen
Och han låg där ett par dagar och vet rätt vad det var. Så kommer min man och säger, Kia, var den till hundarna den där? Och då hade ju Agnes gått och hämtat den här i korgen och trodde att det var hennes leksak. Ja, tur att hon inte förstörde lilla Ulrik i alla fall. Och sen har jag sett något kul på Instagram. Jag tror att hon är kompis med Fröken Fyrkant. Hon står med henne i alla fall, gjorde hon i Göteborg här nu på mässan. Nitterator heter hon. Och hon har lagt ut på Instagram massa småtröjor som hon gör. Och så frågade jag henne häromdagen om hon hade mönster på det. Och det finns tydligen på hennes hemsida, jag kan skriva det här. Så finns det mönster på små oktröjor, jättefina. Så jag undrar om inte jag ska göra en sån till Ulrik. Det kanske räcker med en sån till honom. Man gör en lite längre så. Ja, vi får se. Får jag inte gjort några tröjor till Ulrik så får han vara utan. Men det hade varit jätteroligt att göra en. Kanske en liknande som den som jag gör till Marie då. Kan mamman och Ulrik kan få samma tröja kanske. I samma färger. Ja, så Ulrik är opererad i alla fall nu, så att han känner jag att han är färdig. Klar med den. Jag sa ju det på förra podden att vi skulle ha lite hösttema på stickafet. Och innan stickafet då så tänkte jag att jag måste ju prova lite granna. Så jag satt och gjorde små pumpor. Och jag gjorde små löv i olika färger här. Lite brun och lite grön och lite beige. Så. Lite olika här. Jag gjorde några till här. Och sen gjorde jag små ekollon. Jättesöta. Med små hattar, kolla. Ja, det var lite roligt i alla fall. Det tog några timmar att sitta och bara liksom testa det här. Och så är det lite rolig höstpynt nu då på bordet hemma. Men pumporna var ju jättesöta. Det här var ju som att sitta och göra en liten kula. Och sen la jag in bara ett par aviga maskor mellan liksom. Så att jag fick den här randningen så det såg ut som pumpa. Och sen bara tog jag en tråd. Och liksom drog ihop den så han blev platt lite grann så här som en liten pumpa. Så att, kul pyssel tycker jag. Jag gillar ju sånt här små pyssel, det är roligt. Det här blir en ny sektion i podden. Eller det blir i alla fall en sektion som inte kommer att vara med varje vecka skulle jag tro i alla fall. Jag har gått med i en sygrupp som finns här i vårt lilla, inte i lilla Härjom men inne i det lite större samhället Skene. Och de har väl hållit på i 20 år den här gruppen liksom och sytt tillsammans och så. Men, och så frågade jag, finns det inte någon möjlighet att man skulle kunna få vara med? För att jag känner det vore så roligt att komma igång och sy lite grann själv så. Så att jag har fått vara med nu den här terminen och även, ja, nästa, det här året ska jag säga då. Och den här klänningen som jag har på mig nu, den andra klänningen, jag har sytt två klänningar faktiskt. För den här klänningen som jag har, den hade jag klippt ut för länge sedan. Och sen, men det var, jag pratade om det en gång i podden, att jag hade klippt ut en klänning som jag bara skulle sy ihop. Men som att det var med fickor och så. Oj, oj, Nemo, hej! Oj, försiktig, hej, ta det lugnt Nemo. Ja, full fart. Jo, att jag hade lite svårt att komma igång och göra det bara för att det var fickor. För man, jag vet inte riktigt, alltså jag är inte så bra på att sy. Det är klart att jag kan sy kuddar och gardiner och sådana saker och enkla grejer så. Men när det kommer till fickor så, vilken ände ska man börja så att man inte sitter och syr ihop fickorna först och sen liksom, nej men det skulle man ju inte ha gjort. Och, ja. Jättebra att kunna få hjälp på den här kursen kände jag. Och där är en tjej som liksom, hon syr inte själv, hon är designer som är där för att hjälpa oss liksom när vi kör fast. Och små tips, vilket håll lägger du sömmen åt när du syr och små saker sådär, små knep för att liksom få det att inte se så hemmagjort ut. Man kan åtminstone liksom få de här små tipsen som gör att det blir lite mindre hemmagjort. Så jag fick sytt den klänningen jag hade klippt till. Och det här är ett tyg som jag hade liggandes hemma.
Och det är så mysigt det här med fickor, eller hur? Så himla gossigt att ha med fickorna. Och så den, när jag fick sitta ihop den då och gjort färdigt den, så var jag så himla nöjd med modellen. Jag tycker den är jättemysig. Och den heter Fendress. Så ser den ut. Och det är från fancytigercrafts.com. Jag skriver det här nere. Men jag har inte beställt det därifrån, utan jag har beställt det från fagert.se. Jag kan skriva det här också. De har ju väldigt mycket mönster om man vill köpa in mönster. Som inte är från Sverige alltså. Ja, de har även svenska, men de tar också in sådana som inte är svenska, så att man slipper frakten. Man slipper betala frakten. Så att den här är jättemysig, och den finns då i dels så finns den med ärmar, så att du kan sätta på ärmar, och sen finns den så att du kan göra den som en kort blus. Så ja, det finns lite olika varianter här. Och jag tänkte att jag skulle använda mig utav botten. Ja, så här ser det ut. Det finns lite olika. Men jag skulle vilja använda mig utav botten. Och sen så göra kanske en lite mer linne, utan ens det här ärmarna, utan göra liksom en lite mer linnetröja. Så att det inte knölar sig, tänker jag, när man har kofta. Så skulle jag vilja göra. Men jag tänkte att det kanske hon kan hjälpa mig med att sätta ihop när jag går på nästa kurs. Men i alla fall, när jag hade gjort den här och kände att jag blev nöjd, då var jag ju in och rotade bland de tygerna jag har. För jag har ju ett tyglager också från mina lapptäckstider. Och då hade jag detta gröna tyget liggandes i mitt lilla lager. Som jag tyckte var så fin grön färg. Och jag hade rätt så mycket av det här tyget också. Så att jag gjorde en klänning utav det. Som jag har varit jättenöjd med. Och jag la in en bild. Jag kan lägga in den här också så ni får se. Nemo springer. Mm. Så ser det ut. Sen gick jag på stickcafé. Och då var det en utav tjejerna. 65 plus. Som sa. Men åh, Kia, var har du fått det där tyget ifrån? Det här är sånt som de hade i skolorna förr. Och sydde. Typ förklän i matsalen och sy gymnastikpåsar och syslöjdspåsar och sådana saker. Och det hade de inte, kan jag säga, där jag kommer ifrån. Jag är från Västerås. Vi hade inte detta tyget, vad jag kan minnas i alla fall. Vi hade ett annat tyg som vi gjorde det utav. Men här hade de tydligen det. Och min svärmors mamma, hon jobbade i skolkök uppe i Skredsvik. Så att det måste ju vara hon som liksom har tagit tillvara på det här tyget. Och sen har det liksom, tog min svärmor hand om det. Och sen har jag tagit hand om det. Så att det har en riktig historia, det här tyget. Så det kändes faktiskt jätteroligt. Och efter vad jag har förstått på era kommentarer på Instagram, så fanns det här i flera färger. I blått och rött och massa olika så. Men det var det gröna. Jag tittade, jag hade faktiskt inga mer. Jag tänkte, jag kanske har ännu mer så det här ligger. Men det var, jag hade bara den gröna, och det är jag glad för att jag tyckte det var en fantastisk grön. Så att väldigt nöjd med de här klänningarna faktiskt. Och när man lyckas så här, då vill man ju göra hur många som helst. Men jag kände att nu ska jag bromsa mig. Inga fler i denna varianten nu. Möjligen att jag gör en med lång ärm och någon då som en linnetopp så. Men kul, jättekul, och så himla roligt att få använda utav det man har ligger, tycker jag, att det liksom förvandlas till klädesplagg som man faktiskt trivs med också. För anledningen, vi fick liksom gå varvet runt på den här sykursen och tala om varför vi, eller vad vi förväntar oss utav kursen. Och mycket som jag förväntar mig utav kursen, det är ju liksom att kunna ta tillvara lite grann på det man har. Dels utav det man har i tyger då som ligger. Och sedan att kanske kunna sy om någonting eller liksom sy det som har varit en kjol. Kanske man kan liksom använda tyget till att göra en topp utav, eller lite återanvändning, känner jag. Det ligger faktiskt, ligger bra i tiden nu, och det är ju väldigt... Det är ju väldigt bra när man kan använda saker. Och jag tycker nog att sen jag... Nu köper jag ju jättemycket garn och sådana saker. Så att jag ska inte säga att jag har dratt ner på shoppingen. Men jag köper ju väldigt, väldigt lite kläder. Det får jag ju säga. Sen jag liksom har börjat att skapa mina egna kreationer. Så det är ändå bra liksom. Men två klänningar alltså. Det tycker jag, det är inte dåligt att fått gjort det.
Och vad mer nu då? Inga mer på syfronten här. Så har vi spinnsektionen nu då. Och jag fick ju gjort färdigt min Shetlands ull förra gången, och den hade jag med och visade. Sen var jag uppe och tittade faktiskt. När jag började spinna för några år sedan så var man ju lite sådär, man visste inte riktigt vad man skulle ha för, vad man använde. Jag var ju lite nybörjare på det här med ull. Jag visste inte riktigt vilken ull som var lättspunnen och vilken ull som användes till vad. Och jag var lite sådär trevande. Och då hittade jag ett ställe på nätet, Hilltop Cloud heter det. Och det ligger också i England. Där de har en klubb som man kan vara med i. Och den heter The Traveler Time Traveler Club heter den. Och där kan du prenumerera på ull. Så du får alltså 150-200 gram. Jag tror att det är 150 gram en gång i månaden. Hemskickat. Och då kan du liksom inte bestämma vad du får. Utan då får man. Hon har liksom planerat det här året. Då, så du får olika blandningar på ull och till vad det kan vara bra att använda och sådär. Och det får man en liten informationslapp liksom med varje paket. Så en sån här påse är det som kommer liksom en gång i månaden då. Och det var ju jättespännande, men då var jag så ny och jag kände inte riktigt, jag var inte sådär, jag var inte i fas liksom. Så att mycket la jag bara. Jag tyckte det var roligt att bara få det och liksom läsa informationen och ta till mig liksom den delen. Sen la jag det i en låda. Men nu känner jag att nu är jag faktiskt där. Nu gick jag upp och rotade i lådan. Och hittade sockgarn. Eller sockull. Sockfiber. Corriedale nylon. Som jag har spunnit. Och det har jag lagt upp på Instagram. Men ni kanske inte, om ni inte följer mig på Instagram så har ni inte sett det. Men jag har spunnit upp och det var 150 gram och det var 375 meter blev detta när det var färdigt på 150 gram. Då, så att det blir ju lite tjockare, annars är det ju fingering är ju 400 meter på 100 gram. Så att det här är ju 375 på 150 gram då. Så det blir lite tjockare, men i alla fall så var jag ju så nyfiken sen när jag hade gjort färdigt det här, så vill jag ju bara prova hur blir det här på en socka liksom. Alltså det är helt fantastiskt. Jag är så lycklig. Jag är så himla glad för det här. För det här garnet. Och den här sockan. Alltså det här, jag hoppas nu verkligen att det här kommer att hålla för att. Så att man inte sliter ut det. Jag funderar på om man skulle liksom sytt. Pratade om att man skulle ha stickat med kanske någonting för att förstärka hälen och under foten. Men det glömde jag ju bort i iven liksom. Så att, sen satt jag och funderade på, kan man inte bara använda en sån här tråd? De här man får med i Javol sockan ligger ju alltid en sån här liten rulle i med sånt som man kan använda till att förstärka häl och tå. Och då tänker jag att man skulle kunna liksom ta den och trä den, sy den från insidan liksom fram och tillbaka i häl. Och kanske under foten också för att förstärka lite granna. Är någon som har gjort det här? Har ni något tips om hur ni förstärker era hemmaspunna? Eller vanliga sockor också, men just hemmaspunna känner jag ju att det är lite. Det blir ju inte riktigt liksom proffsgjort. Och även kommersiella sockgarn går ju liksom, slits ju sönder. Och det vill jag ju inte med mitt hemspunna. Men i alla fall, jag är jätteglad. Och det här mönstret är, jag tror att det hette Fragment. Den sockan. Fragment, ja. Och det är Helen Stewart som har designat den. Så ser den ut. Och det är från line nummer 4. Hittade jag den. Jag har ju köpt alla och jag har ju tänkt att jag ska. Att man kan liksom gå tillbaka. Och ta liksom, plocka ut favoriterna. För många gånger när man köper en sån här tidning eller en bok eller sådär så. Då vill man sticka allt. Men om man lugnar sig lite granna och går, liksom använder
och går tillbaka efter en stund, så kan man liksom, ja, det där passar med det garnet. Man kanske kan få lite mer, det blir lite mer eftertänksamhet i alla fall. Och det här mönstret, jag har tänkt att jag har velat göra det, men jag har liksom inte riktigt bestämt vilket garn jag vill använda eller hur jag ville att det skulle bli eller så. Men det här blir perfekt. Det här blir jättebra. Så det vart rätt så mycket på min spinnsektion då, att jag har både hunnit spinna garnet och faktiskt hunnit att sticka första sockan också. Så det här vart ju ett halvfärdigt projekt med. Men jag är jättenöjd. Supernöjd måste jag säga. Så att glad för den. Så det var väl det på spinning. Jag har inte kommit igång med någonting nytt. Men på tal om det här med prenumerationer. Ska vi verkligen behöva prenumerera från England? Jag tänker att vi har faktiskt i Sverige några leverantörer på ull. Finns det ingen utav er som håller på med sånt här som skulle kunna tänka sig att dra igång en sån här månadsklubb? Varför ska vi köpa från England när vi har i Sverige? Tänk på det. Det hade varit jätteroligt. Charlotte Dalsgård, hon var här på Stickafé med, hon hade med sig en kompis. Och vi satt och pratade lite lätt sådär, men då tänkte jag ju inte på att hon kunde ju göra det. Varför gör inte hon det? Maria, kom igen nu. Det är väl jätteroligt, tycker jag. Ja, vi får se vad det kan bli. Vi har ju flera i Sverige som håller på med detta. Och det var väl det som jag hade som var liksom lite vad jag har gjort. Och i övrigt så kommer jag, Charlotte Dalsgård, Fröken Fyrkant, Kerstin från Garnglädje, vara hos Anna på 60 Garnen Nord den 17 och 18 november. Och vi ska ha lite, det blir väl inga riktiga workshops eller så, utan man kommer att få prova på maskinstickning, väva grindväv, spinna spinnrock, kommer ha möjlighet att liksom gotta sig bland Annas garner och titta på Fröken Fyrkants fina, hon har ju så jättefina. Dels så älskar jag att hon återanvänder tyg. Att hon återanvänder ulltyg och gör de här projektpåsarna tycker jag är fantastiskt. Det är en superbra idé. Jag har själv tänkt, om jag hade varit lite proffsigare på det här med att sy, så skulle jag ju köpa second hand kavajer och sånt här. Och så använda detaljer från fickor och sånt här och så sy projektväskor av. Man skulle vara lite proffsigare bara. Men hon är ju det. Så att hon tar ju tillvara det. Jag tycker det är jättebra. Och sen har hon ju de här fina träburkarna som jag också gillar med markörerna i. Så, ja. Det ska bli roligt i alla fall. Jag har ju inte kommit iväg på några mässor. Så jag har inte fått titta på hennes saker. Så det ska bli jätteroligt. Och träffa de andra med naturligtvis. 17 och 18 november alltså, och det finns möjlighet att anmäla sig nu om ni går i kontakt med Anna. Jag kan skriva hennes uppgifter här, så anmäler ni er. Jag tror att det är någon liten symbolisk summa det här, bara mer för att liksom hon ska veta hur många som kommer och att det blir lite bindande sådär. Så det var väl det, ja. Det jag också ska göra, det är, jag anmälde mig Matilda på Organic Knitters, hon la ut en jättefin vante på sitt Instagram. Ja, det var en vecka sen kanske, eller ja, det var några dagar sedan i alla fall. Och så frågade hon efter teststickare. Och det var jättemånga som skrev att de ville vara teststickare. Och tänkte jag att det skulle jag också kunna tänka mig faktiskt. För en vante, det är inget stort åtagande. Så att det skrev jag upp att jag skulle vilja göra. Så att jag fick meddelande igår att jag ska få göra det. Och det ska bli jätteroligt. Jag kan lägga in en bild här på hennes vante. Den är jättefin. Och det är fritt vilka garner man ska sticka i. Så att jag tror att jag ska använda Ullcentrums tvåtrådiga. För det har jag rätt så mycket utav. Jag ska bara få ihop en bra kombination. Eller också ska jag kombinera. För jag har rätt så mycket svart rauma. Om man skulle ha ett par svarta med den här guld, den gula som är som guld, svart och gul där, så att man får den kombinationen, så blir det som guldtrådar på svart. Ja, jag har inte bestämt mig ännu, men åtagandet var i alla fall att sticka en vante till 17 november, så att det är inga problem, det kommer jag hinna. Så att jag har ingen brådska med det riktigt ännu.
Och det känns ju faktiskt, det ska bli jätteroligt, verkligen. Och sista sektionen nu, vad långt det här avsnittet blir. Det är mina inköp. Och jag tyvärr så, och jag är så ledsen för det, men jag kom inte iväg till Tant Kofta och fick hämtat mina garner själv, utan jag fick skicka Therese, hon bor i Kungälv. Så att jag bad om hon kunde åka upp och hämta de här garnerna till mig och ta med dem, för hon var här i helgen. Så att hon åkte upp i torsdags, tror jag, och hämtade dem. Så att nu har jag fått mina garner här till stormtröjan. Och det är ju fantastisk. Alltså jag älskar den här gröna. Den är ju helt ljuvlig. Och så ihop med denna ljusa då. Det kommer bli jättefint. Så att den är ju jättesugen på att börja med. Men först måste jag sticka färdigt min julklappströja. Innan jag får börja med denna. Det är liksom, det är kravet. Och så fick jag ju en liten överraskning också. Lotta hade ju själv valt ut. Hon har ju en skatt utav knappar. Denna människa, hon samlar ju på knappar. Så att hon hade rotat i sin skattkista och plockat ut knappar till mig som hon tyckte. Dels så tyckte hon att de passade koftan, och sen så tyckte hon liksom att de passade mig. Så det här är personligt utvalt till mig från Lotta. Så att jag tror de kommer bli jättefina. Kul, tack snälla Lotta, det var så jätteroligt. Och dels så få liksom en känsla för vad du tror att jag tycker om, och sen att du har valt ut dem och att det var ifrån din skattkista. Det är jätteroligt. Så det ser jag ju verkligen fram emot att få börja på nu då. Och för er som inte vet vilken den här stormtröjan är, så är det, ska vi se här, den är långt bak här för mig i den här boken. Så här ser den ut. Och jag ska sticka den som en kofta. Det hade ju, Lotta hade ju stickat upp den. Så det fanns också någon bild på Instagram när jag var uppe, så provade jag ju hennes. Så att, ja, jag ska också göra den som en kofta. Jättefint. Och garnet är det här norska Spelsau som hon åker och hämta, eller hon hämtar väl inte det, men hon har varit i Norge liksom ändå och liksom kollat runt på spinnerier och sådär och valde det här, så att det känns också sådär handplockat och utvalt, det är inte vad som helst, utan det är liksom valt för att få bra kvalitet, så att kul, jättekul. 225 meter per 100 gram är detta. Det är ungefär som jag spinner. När jag spinner så spinner jag ungefär den tjockleken. Ja, men det var väl det, hörni. Nu har jag pratat jättelänge idag. Men ni får ha det så bra nu, så ska jag se om jag hinner att filma det engelska poddavsnittet direkt efter här nu. För att jag gör ju två. Jag gör ju en svensk och sen gör jag ju en engelsk direkt efter nu. Jag tyckte ju att det blev lite mycket. Jag trodde inte det skulle vara så mycket jobb med att skriva undertexter. Men det var jättemycket jobb och jättejobbigt. Mitt huvud, jag kände, det orkar jag verkligen inte. Så för mig så är det lättare att direkt efter detta nu bara liksom köra en engelsk version. Och så, sen är jag inte fantastisk på engelska, men hellre det känner jag än att jag ska sitta och få migrän i flera dagar för att jag ska skriva undertexter. Jag bjuder på att jag inte är så bra på engelska. Vi tar det. Ha det bra nu! Så ses vi igen om en vecka eller två. Hej då!